Här har vi då den som jag tänkte kalla för Rut. Och hon kom tillsammans med Inga. Och Agda är så välkomnande. Han vaktar dessa två. Så Vera har gått in. Hon känner sig lite utanför. Och hon blev väldigt upprörd här för en stund sedan. Och hon lät som en riktig höna. Så som jag är van att höra hönor. Oj, nu är det såna här grejer, ja. Jajamensan, det är sånt som händer. De här är ju ungefär ett halvår gamla, tror jag. September tyckte jag uppfödaren sa. Och de har bara bott inomhus. Men nu kommer de få se dagsljus, solljus, få lite frisk luft, lantlig luft och godsaker. Och jag hoppas att de kommer kunna samarbeta tillsammans allihopa här, eller samsas. Vera är ju lite ledsen. Hon har väldigt mycket respekt för de andra. Hon är så snäll. Så nästan så att man har lust att bara lyfta ut henne och sätta henne i knät och så. Men samtidigt så känns det som att de måste vänja sig vid varandra. Och att hon förhoppningsvis kommer säga ifrån. Och det var det hon gjorde för en stund sedan. Det var ett riktigt kacklande. Riktigt sån här hönskacklande. Hej Agda. Ja du, han vill visa upp sig. Han är stolt. Han är vacker. Är du fin? Agda. Oj, så fin kille. Jag vet att jag tjatar om det här. Men han blir ju stolt. Och han gör ju sina små krumövningar med huvudet. Man säger att han är, ja, är du fin kille? Ja, han brukar göra lite roliga huvud- och nackövningar. Ja, och han är verkligen vaktande. Husbonden hade ju försökt gått in lite grann igår kväll då för att göra den här sista checken och att stänga den här luckan då så att det inte kommer in några andra djur. Hej! Hej! Är du nyfiken? Va? Är det Inga? Hejsan! Ja men tjena! Ja, det är flugor också i luften. Välkommen! Välkommen till Stora Lejd. Ja, för ni vänner med den här tossiga kvinnan som pratar med er. Och man ska ju prata med djuren. Ja, eller hur Agda? Ah, du är så fin. Du är så fin kille. Solen skiner och solen värmer. Och vi önskar alla en helt fantastisk, underbar dag så gott vi kan. Ja, eller hur Agda? Hej Agda. Ja, vi skulle nästan vilja ställa ut dig. Ja, en vacker tupp. Och alla sjunger där uppe. Ja, det är mycket så här, de ska jaga tjejer och de ska ha sina revir. Det är mycket de kvittrar för fullt där. Och alla är nyfikna på de nya invånarna. Katterna, Sorry Sirius, varit fram och nosat lite misstänkt. Vad är det för konstigt nytt som vi har här i den här hönsgården? Ja, och han ska visa sin dominans. Solen skiner, allt är härligt, underbart, fantastiskt. Eller bara någonting där mittemellan. Ja. Så det finns någonting som kallas för lagom här i Sverige och det är ett väldigt bra uttryck. Allt behöver inte vara helt fantastiskt, det behöver inte vara helt underbart, men det kan vara någonting där mittemellan som jag ofta brukar säga. Jättehärliga mysiga moln. Jag har hört på väderleksrapporten att det ska bli någon typ av stormbyar, stormvindar. Så jag njuter av lugnet före stormen. Hoppas det inte kommer hit. Så att det inte blir så blåsigt. Det är väldigt skönt när det är så här vindstilla och när solen värmer ansiktet. Har du sett det bra nu, ni där ute, denna söndag? Försök njuta en liten stund eller några stunder om du har möjlighet. Och jag önskar dig det bästa. Många kramar till dig oavsett vem den är. Och om du är barn eller ung och har tråkigt, du kanske är sjuk, förkyld, vad som helst, ligger inne. Njut lite av de här vackra bilderna på hej, Inga. Hej, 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 är du nyfiken? Ja, du ska få gurka av mig. Du ska få lite gurka. Ja, ska vi få gurka.
Vi ska skämma bort det lite grann. Oh. Ha det bra nu alla där ute. Även alla barn, alla unga, ungdomar, tonåringar, unga vuxna, medelålders, pensionärer, förtidspensionärer, sjuka, friska, hårt arbetande, lugna, lata, vilande. Ja, jag önskar er det bästa. Allihopa. Ni är lika värdefulla. Så länge ni har kärlek inom er, kan känna medkänsla, ni gör så gott ni kan. Man kan försöka hjälpa om man har möjlighet. Ja, så blir allting bara bra. Och ljuset. Solen lyser med sin närvaro. Ha det så bra nu. Kram, kram. Hejdå.